Hej och hjärtligt välkomna damer och herrar till en ostduell. Tack. Det här är de två tävlande idag. Ja. Och så här är det. William heter jag. Ja, hej. Nej, men så här är det. Jag har varit och köpt en rad massa olika högkvalitativa ostar. Mm. Och en rad massa olika lågkvalitativa ostar. Mm. Så att det är dyr versus billig ost. Välkomna. Jag kan säga så här innan vi börjar att jag gillar ju ost 10 gånger mer än vad Jonsson gör. Så jag tycker om så här traditionell äcklig ost. Som Jonsson skulle säga. Jag skulle säga att den är mycket, mycket bra och god ost. Så att jag har väl en fördel i den här leken. Förmodligen. Ja. Alltså jag gillar ju ost och jag tror att jag kan ganska många ostar faktiskt. Okay. Jag kan säkert fler ostar än kulan. Bara och, men det har mer att göra med att kulan är kulan och inte kan så mycket saker. Så att... Ja, vi får se vad som händer. Tack. Ja. Nej, men jag kommer hela tiden bara skicka in nya ostar så ska ni bara gissa vilken som är den dyra osten och vilken som är den billiga osten. Och sen är det bara ett poäng i taget liksom. Ja, ja. Precis. Okej, okay, här har vi alltså den första osten. Okej. Okay. Redan så kan jag säga att det här är mozzarella. Ja, och den är inte så svår att gissa vad det är för sorts ost. Tack, då vet Fråga jag det. Vilken som är dyrast av de här. Ja, yeah. Vi börjar med vänster då, Jonsson. Ska vi börja med vänster? Ja. Okej, okay. Det jag kan säga direkt. Vänster är mer fast. Stiff, ja. Och inte lika vattnig. Skål. Skål. Ja, bra mozzarella. Mozzarella är ju väldigt tråkigt att bara äta så här plain, tycker jag. Man vill ha helst lite basilika och... lite olivolja och liksom tomat. Ja. När man är hemma. Det är riktigt fint. Jag hoppar på nästa. Ska vi hoppa på nästa direkt? Ja. Nej, ingen hårdost riktigt. Alltså den andra är mer saftig. Mm. Den första är mer smakrik, tycker jag, den andra också. Du tycker det? Mm. Jag bara säger det, kan också vara så att, för att om man gör mozzarella så blir det jobbigare att göra den längre så att den blir fast. Ja. Och om man bara skickar ut den liksom, utan att låta den lagra så blir den mer lös. Ja, vilken av de här ostarna var alltså den dyra osten? 3, 2, 1. Vänster. Oh! Rent spontant så tycker jag att den högra var faktiskt trevligare att äta. Ja. Och den, alltså den, jag vet inte, den smakade mer, men jag vet inte, det är någonting som känns, den ser så jävla vattnig och blaskig ut liksom. Så att den känns billigare. Den vänstra osten har ni båda sparat alltså? Yes. Ja. Eller? Nej, jag har inga känslor eller något. Jag är domare bara. Ja, det är obehagligt. Ja, okej, den vänstra osten. Priset på den per kilo är 150 kronor. Oj. Det var nog inte så bra. Det är inte så mycket. Och priset på den högra per kilo är 1000 kronor. Oj. 1000 kronor? Ja. Okej, okay, den högra var ju godare i alla fall. Ja. Det sa jag ju. Men, exakt. Men jag har övertänkt det där för mycket alltså. Jag ska bara köra på min magkänsla. Jag övertänkte också för att jag... Systemet. Men jag vet inte, vill man ha en blask, alltså så här, en bara vattnig mozzarella. Fan vad sjukt, finns det mozzarella som ska ha 1000 kronor kilo? Ja, det var en... Men det är någon riktig jävla lyx mozzarella. Ja, alltså, men den var ju sin egen förpackning och bara flöt i... Då måste jag äta. I en väldigt fin vatten. Då tar vi nästa ost. Ja. Jag hämtar den. Sådär ja, grabbar. Mm. Här ser väldigt trevligt ut. Det här ser ut som en Jonsson-ost. Här har vi alltså två olika ostar igen. Det luktar kraftigt. Mm. Hårdost. Ja. Jag kan redan nu bara säga direkt vem... Jag ska inte smaka. Okej. Okay. Mm. Kaxigt. Men... Jag är kaxig. Killan var lite triggad av det jag sa innan, märker jag nu direkt. Jag kommer inte smaka någon av ostarna, jag kommer bara kolla på dem. Och sen så kommer jag till mig bara känna. Nej, jag vill faktiskt... Okej, jag smakar. Vad fan är det här för ost? Det är inte god. Vad är det för något? Han är väl asgod alltså. Det är som är jätteweird. Så jävla spetsad. Sjungen. Med något jävla raketbränsle alltså. 3, 2, 1. Utan tvekan. Den vänstra. Ja. Alltså annars är det fel. Ja, det var, den är 1000 gånger mer lagrad. Såg man på den för de har ett olje. Ja, exakt. Det är en annan färg. Så det måste vara den andra är mycket mer basic. Den vänstra kostar per kilo 900 kronor. Mm, det är dyrt. Och den högra kostar 279 kronor. Så att det var rätt svar av båda. Nice. Ja. Här har vi nästa ost då, grabbar. Okej. Okay. Oh. Det här är någon slags brieostaktig grej. Yeah. Ser jag helt skakig för att jag har snett redan. Högra har en väldigt bra smak, vill jag påstå. Bra mjukhet. Lite smak kanske. Fan, jag tycker den högra smakade... Den smakade som, du vet, bara en jävla kavlig mjukost. För fan. Någon slags brie. Jonsson gillar inte ost, verkligen. Han tycker bara allt. Nej, men det är så sjukt när det är på något sätt.
Jag kan säga så här. Jag tyckte högra var godast. 2-1. Oh! Mm. Ni båda säger vänster? Nej, jag säger nej. Jag säger vänster. Alltså, höger? Nej, vänster. Ah. Jag trodde du hade... Nej. Ja, det här var min. Jag gör så här. Ja, jag drog ner min. Jaha, okej. Okay. Ja, det är så okej, okay, jag menar vänster. Ja, ja, jag sa också vänster. Mm. Den högra osten, den kostar 79 kronor kilot. Ja, det var inte så mycket. Nej, men lite. Nej, det var jävligt lite. Ja. Det är ju en kavlig mjukost. Nej, det är en brieost. Men den vänstra osten kostar i alla fall 400 kronor per kilo. Mm. Okej. Okay. Jag tycker mer om, vad heter det? Kavlig mjukost. Kavlig mjukost. Nej, vad heter det? Camembert. Mm. Här har vi nästa pjäs. Mm. Oh! De här är stygga, det kan jag direkt säga. Alltså. De är jävligt stygga. Ja, jag kan säga att en av dem är... Mer stygg än den andra, alltså, direkt. Ska vi börja med vänster? Du började med höger och han började med vänster. Sa jag höger eller sa jag vänster? Du kan ju inte vänster. Höger och vänster. Jaha, jag sa... Du tog höger. Ja, men jag menar höger. Cheers. Skål. Mm. Jag tycker det är gott, alltså. Mm, den här var faktiskt god. Är du? Måste vi ha ett mycket sälta. Den här var bättre än bryon. Skål. Oh, helvete! Den här var stygg alltså. Ja, den här var riktigt stygg. Satan vad den här var stygg. Vad var det som hände då? Den sprängdes i munnen alltså. Mm. Oh, yeah! Mm. Oh, jävlar. Ja, det är som att jag är bedövad i munnen efter den där. Jävla pjäsen. Ja, den där pjäsen var helt insane. 2-1. Alltså utan tvekan. Ja, det måste vara det. Varför? Jag har satt sig mitt liv på. Ja. Så. Nej, men det måste vara det för att alltså... Grejen att dock så om jag ska säga den jag alltså, vill äta igen så är det absolut inte den vänstra. Alltså. Nej. För det var så jävla mycket tryck i den. Det var helt som att äta en fan månlandare. Alltså. Ah. Den vänstra, den kostar 750 kronor kilo. Det är dyrt alltså. Det är dyrt. Mm. Och den högra kostar 143 kronor kilo. Yeah. Den luktar inte gott den här tyckte jag inte. Ja, den luktar ju gorgonzola liksom. Mm. Det luktar ju gorgonzola. Ja, exakt. Det är ett uttryck man använder för att beskriva något äckligt något. Liksom. Ja, precis. Som en sprit alltså. Nej, det smakar något annat. Nej, det var faktiskt inget gott alltid. Det smakar surt liksom. Ja, med dålig ost vill jag påstå. Ta vänster då. Mm. Ta en högra, menar du? Högra. Ja, kontrollera. Laggard. Mycket bättre. Mycket, mycket bättre. Mm. Ja, faktiskt trevlig. Ja, mycket smak. Det smakar ost bara. Det är bara ost. Jag har ingenting att skälla ner. Nu har vi ju... Jag fick någon sjuk jävla... Fick någon sjuk sida där. Wow! Okej, visa snabbt som fan i Näsby. Ja, okej. Gissa på den som är dyrast då. Okay. Vilken tror ni är dyrast? 3, 2, 1. Ja. Den vänstra osten kostar... 199 kronor per kilo. Mm. Och den vänstra kostar 750. Den högra. Ja, högra. Jag koll på högra. Nej, men nu har han kastat om och så den kostar 750 kronor för den högra. Ja. Shit, nu är det dags fan att vi gissar olika här alltså. Vi börjar med den högra. Ja. Mm. Skål. Parmigiano. Det här var god ost alltså. Fast nej, det här är nog inte parmesan. Det här är nog, det heter, tror jag inte. Det heter, det är någon annan som är lik det. Då får du den nästa då. Bimpo. Skall. Det här är ändå så här trevligt liksom. Alltså det är också skönt med någonting lite lugnare. Den är fast ändå den här osten. 3, 2, 1. Oh, intressant. Här har vi split. Då har vi alltså Jonsson på höger och kulan på vänster. Ja. Priset för den vänstra osten. Är 339 kronor per kilo. Och det är också svårt. Men jag vet inte om det är inte högt. Det är något som inte mellan av dyrt och billigt liksom. Den högra osten. Mm. Den kostar 600 kronor per kilo. Så att det är poäng Jonsson. 5-4. Mm. Fuck. Interesting. Det var inget alls bra. Nice. Coming in hot with the final ches. Och hoppas att den är jävligt snäll och snäll. Det här är en jävla laggumsost alltså. Jag börjar tror jag håller på att dö på osten alltså. Mm. Här smakar ingenting. Ja, det var god. Säger det här med att spotta ut den. Va? Ja, högra.
Det har hänt något sjukt i min skalle. Jag har inte koll på höger och vänster. Du har ju säkert fått ostskalle. Ja. Det är första tecknet på ostskalle. Mm. Höger var ost. 3, 2, 1. Jag tror inte att det är höger. Du tror inte det? Nej, men jag tar höger för att jag har chansen. Ja. Kan jag säga att den högre osten mm. är en gorgonzola som kostar 114 kronor kilot. Okay. Och den vänstra är också en gorgonzola som kostar 450 kronor mm. kilot. Så Jonsson är den stora winner! Jonsson är ostmästaren. Grattis Jonsson! Ja, grattis. Tack. Då får du din Mercedes. Nästa avsnitt kanske vi testar heroin. Precis. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Ja. Lägga på klockan. Glöm inte att likea, det hjälper oss jättemycket. Puss Tack på er! Så mycket. Puss! Jag ser gränsen, jag lovar.